30 minuter norr om Stockholm ligger en bana som beskrivs som snabb, hård och ärlig. Banan är Brålsta GK och den ska vi kika lite närmare på nu. Brålsta golfklubb var byggt runt den vackra Hundsjön. Här finns 27 hål fördelat på en 18 och en 9-hålsslinga. Banan är en varierad skogs- och hedbana. Sjön och andra vattenhinder är i spel på 8 av hålen. Ett annat vanligt inslag på Brålsta är sand. Banan är faktiskt den första i Sverige med sanduppbyggda fairways. Flera stora tävlingar har avgjorts på 18-hålsbanan med bra betyg från de tävlande. Jesper Parnevik har till exempel sagt att Brålsta har bland de bästa greenerna i Sverige. Wow! Fint va? Vilket hål! Ja, det här är mitt favorithål. Bättre än så här blir det inte i Sverige. Nej, det rankas som en av de 100 bästa hålen i Sverige här. Men du Hjalmar, hur tänker du när du spelar det här hålet då? Det här är faktiskt det hålet man ser fram emot på Brålsta. För att man har ju två alternativ. Antingen så spelar man fegis eller så går man bara rakt på. Den på 4 och jag gillar tanken att ha en igelputt. Så jag går alltid rakt fram. Det brukar du göra. Ja. Då får du börja visa vägen. Absolut. Det är härligt att se. Tack så mycket. Glöm aldrig. No guts, no glory. Nej, jag ska ta med mig till senior-touren. På anläggningen finns både en stor shop och en custom fitting studio i toppklass. Här finns också stora träningsområden i form av övningsgriner, övningsbunkrar och en driving range där long driving SM avgjorts flera gånger. Och här lever man verkligen efter mottot golf för alla. Två banor med olika svårighetsgrad så alla kan trivas precis som det ska vara.